Tjenare, tjenare! Här är jag. P.A. Burman här. Vi ska göra en låt som Hoja gör och har gjort som heter Mer och mer. Det är A-moll, E-moll, F-dur, C-dur, D-moll och A-moll. Och vi kommer börja med ett intro som ser ut så här. Det här är ett A-moll i kvintläge. Sådär. A-moll i kvintläge. Så. Och sen kommer det ett sånt här. E-moll med G i basen. Sen tänker vi samma A-moll här, fast med F i basen. Då blir det ett F-maj 7 om man nu ska vara teoretiker här. Alltså A-moll, E-moll med G och ett F-maj. Du kan lika gärna tänka A-moll med F i basen där nu. I det här läget. Och så kommer ett C-dur i grundläge. Och så kommer ett G-dur med kvinten i basen. Alltså D i basen där. Och så går den tillbaka till A-moll. Och så är det samma sak igen. Så. Och så C-dur i grundläge. Och ett G med D i basen. Och ett A-moll. Så är den korrekta grejen. Men tycker man nu det är jättesvårt, då ska man kunna använda bara grundlägesackord. Så här. Så skulle man faktiskt kunna göra. A-moll, E-moll, F, C-dur, D-moll och ett. Så skulle man kunna göra, eller? Hoppar jag i mina tankar här. Men alltså grundlägesackord funkar lika bra. Men nu såg den korrekta versionen där nu. La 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 di da. La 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 di di. Och sen. Sådär. Di da. Bo di da. Jag tog ingen text där nu. Men nu hör att jag nynnade lite grann där. Okej. Okay. Om vi ska göra det här nu, då måste vi ha koll på två saker. Och det är inte svårt men det är enkelt. Kolla nu. Om vi tar ett ackord som heter A-moll. Då börjar vi på grundtonen som är ett A. För ett mollackord så räknar man alltid 1, 2, 3. Och 1, 2, 3, 4. Då har du fått mollackordet. Det vill säga, ska vara lite roligt kan man säga. Om du kan räkna till 4 så klarar du faktiskt det här. A-moll. E-moll är där. För det här är ett E. Samma sak, 3 plus 4. Nu kommer däremot ett dur-ackord, F-dur. Och då är det 4 plus 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Och sen kommer C-dur. Dur-ackordet, 4 plus 3. D-moll, 3 plus 4. Och så A-moll igen. Man kan göra så här då. Det är ena grejen. Oj, jag var tvungen att hosta här. Kanske man tycker det är svårt. Då kan man bara lägga ackorden. Tycker man det är svårt, ta bort vänster hand. Fokusera på höger hand. Och när du tycker att du kan den, då tar du vänster hand. A-moll, E-moll, F, C, D-moll, A-moll. Och du ser vilka fingrar jag använder. Tumme, långfinger och lillfinger. Och jag stelopererar mig här. Jag gipsar den här. Så kan jag flytta så här. Jag ska bara använda de här. A-moll, E-moll, C, D. Det är lite Avicii-feeling över den här ackordföljden. Okej, okay. Vill man göra det roligare i basen kan man ju. Oj. Sådär. Det är
lite klurigare att göra då. Nej, jag måste visa här så att se. Det är bara att du stössar. Har du kortare fingrar än vad jag har, då gör du så att du gör så här. Så att du flyttar det, va? Då är det du som är arpeggiatorn här, inte datorn. Så nu har du många vägar att gå här. Ackordet, ackord med grundton. Eller en liksom så här växel, kan man säga. Eller. Och alltid när du ska öva saker så då börjar du långsamt och så. Ibland kanske man måste stanna till också och tänka efter, vad är det jag ska göra här. Sen har vi en melodi här också. Måste jag flytta den här lite grann. Ursäkta här nu om du blir lite snurrig här nu, men jag ska dra till det här. Så där tror jag ska kunna funka. Så, kolla här nu. Det här är inte svårt, men det är enkelt. Du börjar med fjärde finger. 1, 2, 3, 4, 5. Och du börjar med på C. Jag tar långsamt här nu, kolla. 4, 4, 3, 4, 3, 1, 2, 2, 2, 1, 2, 4. Och så sträcker du hit då. 5, 4. Och så ska vi nå dit bort. Hur ska jag nå där nu då? Nu får jag snurra på här. Det, nu. Då vart det 5, 4, 5, 3. Och så blir det 1, 2. 2, 4, 3, 2, 4, 4, 3, 4, 3, 1, 2, 2, 2, 1, 2, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 3. Och sen dör de här bort. Och det kommer gå fortare. Den där kommer ju tillbaks några svängar där. Jag kommer faktiskt inte ihåg nu exakt hur många gånger, men det kommer du höra. Sen när den som pitchar mellan toner, det heter portamento. Det är som små glidningar mellan tonerna. Om man spelar klaviaturer så kan man trycka på en sån knapp som heter portamento. Och så väljer man ett sånt där ljud. Så låter den då åker emellan. När det gäller dator, då kan man ställa in alla de där grejerna om man jobbar till exempel i Logic. Som finns Logic Pro i Macintosh. Det finns ju andra musikprogram också. Men hör du, det här är ju jättetrevligt. Nu kan du spela den här låten också. Mer och mer. Och öva mer och mer. För ju mer du övar, desto bättre blir du på det du gör. Nu säger jag bara hoja hoja, kör på, vi ses, hej då.